Hej allihopa och välkomna tillbaka ska ni vara till Lego The Incredibles med mig, Pattan. I förra avsnittet så blev Woody här upplåst. Alltså det är fantastisk karaktär från Toy Story. Jag var lite lurig på att det skulle vara Buzz Lightyear, men Woody är minst lika bra. Det finns mer bus att ta hand om här i Downtown, vilket jag ska göra just nu. Men först måste jag kalla på Bullseye. Alltså det är så sjukt där. Alltså bara det att man fick ha med Bullseye också. Det är som två karaktärer i en. Så att jag kan inte vara ledsen för att det inte var Buzz Lightyear. Vänta nu, den här vägen ska. Så det är galet bra. En till glassgubbe. Det är som det är alltid det här är glassen. Heter Fro-Yo Yo. Han är rappare. Oh my god. Shipping in Froyo and they jacked my tanker even so. Okay. They got annoyed at his payload so poisoned and spread it. Jaha, det är någon som har förgiftat hans glass kanske. Sunday Blues. Ja, okej, där har vi massa gift. Det där måste vi kunna rensa upp, det tycker jag. Det är bara vrida på redet. Hörru du. Och så Merida fick vi med också. Men nu är det inte Buzz Woody, det är Woody och Bullseye. Det är de som ska få ta fighta sitt här. Ja, ja. Ja, han stångar dem. Med stängda ögon. Med stängda ögon, okej. Okay. Vem ska jag kunna... Okej, men jag bara går runt. Ajajaja. Akta dig, Woody. Akta dig, Woody. Lille vän. Okej. Okay. Man klarar sig ganska bra. Bara man håller sig borta från den här gröna smörjan. Alltså att han heter Fro-Yo-Yo. Det är kanske det bästa namnet på en glassgubbe. Kanske. Den här tanken är fruktansvärt trög och långsam. Var ska jag? Nej, jag kan köra på lite saker också. Det gör ingenting. Jag har ändå varit och räddat så mycket här i staden. All right. Så. Fixat, klart. Yeah. Jag gjorde det. Nej, har de tagit Fro-Yo? Eller Fro-Yo-Yo? Nej! Han är under sin glass. Eller så är det den här glassbrodarens glass. Kan skjuta lite pil på buset, det tror jag. På den här chokladglassen i alla fall. Chokladglass med chokladströssel. Eller var det lakrisströssel? Vad tycker ni om lakrisströssel? Är det gott? Jag är lite så här kluven. Alltså, lakris är gott, men lakrisströssel på glass? Ja. Vad tycker ni? Wow! Det vart en boss. Det vart en bossis kanske. Eller en miniboss. Kom igen, Merida. Jag vill ju att du ska ladda upp dig själv så att du får göra din superattack. Kom igen nu. Yes, behöver en till. En buse till. Och det fick jag inte. Nej, vad taskigt. Så sjukt taskigt. Det är alltid så här. Det de borde ha gjort egentligen, det är ju att man ska få fightas lite mer så man får under samma fight fortfarande använda sin superattack. Nej, Alessandras syster, hon är borta. Okej, det kanske är hon. Är den här frysmördaren? Är det någon som är en tjej kanske? Det kanske är det. Jag vet inte. Vi får se. Det kommer säkert att uppdagas nu. Ice cream parlor. Nej, det kanske inte. Det där är hon. Hon behöver min hjälp. Hon behöver min hjälp. Och då ska vi ta och rida dit. Man vet, så jag har fortfarande inte, jag har inte sett filmen, så jag vet inte om de här superskurkarna finns med i filmen eller inte. Jag har ingen aning. Så då, om man inte vet, då är det svårt att veta. Men ni är säkert jättebra koll på det här. All right, vad behöver du hjälp med? Sally Sunday, brain freezer. But the only other person with access to the store is my sister, and she... Okej, så brain freezer borde vara hennes syster. Jag antar att det är som är grejen. Hon var konstig när hon kom tillbaka efter att ha trillat ner i lite konstig glass.
sister, do you? Ja, det tror jag. Jag tror att Brain Freezer är din syster. All right, vad coolt. Nej, vad spännande. That ice cream is far. Där har vi Brain Freezer. Nej, hon är det del som är som en som en glass. Hon heter Kjell också. Ja, hon har blivit galen. Hon har blivit glassmonster. Vad coolt. Nej! Okej, det där var lite creepy. Fast hon är gjord av glass. Alltså hon ser ju ganska konstigt ut, om jag får säga det själv. Ja, en superattack. Kolla här nu, Woody Cam! All right! Boop. Yeah! Incredible! Va? Vart är frysen? Det hade tyckt jag inte om. Hörde du? Brain Freezer. Vet du vad jag tycker om det här? Jag tycker inte alls om det. Kolla, Merida. Ge den på en tål. Okej. Okay. Gick hon upp dit. Då får de andra tomtarna ta lite smisk. Nej, försvann min bullseye. Okej, okay, Merida. Alltså herregud vad hon hoppar. Alltså, hon är ju som en riktig ninja. Då får du köra. Okej. Okay. Det kommer ingen. Jag måste vänta tills det kommer fler mer bus. Nu du. Och så håller vi in. Och så bygger vi upp. Och så skyndar vi oss att vi får tag i det. Yes. Nej. Fick jag inte ge det på nöten alltså. På riktigt. Okej, kanske nästa gång. Nästa gång kanske. All right. Så de här bossfighterna är inte jättesvåra, men jag skulle ju ha velat ge Brain Freezer en riktig kalasdropp. Nu, skynda. Merida, skynda. Kom igen. Nej, jag sa han inte. Kom igen på riktigt. Du måste skämta med mig. Fortfarande incredible, men lite taskigt tycker jag. Så där nu. Åkte på till propp. Merida, jag måste tajma in det där. Jag vill ju så hemskt gärna att Merida ska få göra sin superattack på Brain Freezer. Det är ett slag kvar. Det är ett slag kvar liksom. Det är väldigt lite. Det är ett slag. Nej, bara. Okej, ge mig en till fuling. Nej, har hon strössel? Hon har en skyddande boll som strössel. Det såg jag för den nu. Så sjukt roligt. Det var riktigt, riktigt kul faktiskt. Okej, superattack. Gå hoppa någonstans då. Aj, bara. Jag måste hinna. Nej, jag måste hinna. Jag kommer inte hinna. Ah, tusan. Då gör jag sådär. Och annars så kommer hon bara försvinna. Åh nej, det blir på rött. Hon kommer smälta. Alltså hittills har faktiskt. Det där går inte. Det är bara glass. De får stoppa den i en frysbox. Det är där de får vara. All right. Men det där var faktiskt en otroligt spännande karaktär för att vara en superskurk. Alltså det är som tänk dig som typ Sandman fast i glass. Hon skulle säkert kunna liksom göra massor med glass. Och sen verkar hon vara helt galen. Och med tanke på hur hon blev Brain Freezer, att hon åkte trilla ner i den här tunnan. Det är lite grann som så här, man får koppling till Jokern. Hur han trillade i den här tunnan för att bli helt galen. All right. Nytt bus. Ja, den största plätten på kartan. Vad trevligt. Men downtown är fixat. Det finns en hel del saker att göra. Jag har väl alldeles för lite Incredibricks, va? Ja, 1 av 5. Då måste jag fixa mer. Woody, jag byter ut dig till någon som kan flyga. Och då tar jag jag tror jag tar Firebrick. Nu ska vi hitta bricks. Här kan vi åka igenom. Så, nice. Jag behöver åka upp här. Här bör det finnas en brick. Där fanns en brick. Jag måste hitta bricks både till pixelplattan och den andra. Tror jag. Här uppe verkar det finnas. Hörru, du ska upp. Där har vi en till. Det är så skönt att man kan hitta de här utan
att man måste verkligen leta efter dem. Vad är det här? Jag ska bygga ihop någonting, men jag bygger inte ihop den än. Tänk om man var tvungen att leta alla de här bricksen. Det hade verkligen varit tråkigt. Eller det är inte tråkigt, men det hade varit... Det hade tagit så galet mycket mer tid. Skulle man... Wow, det här huset, det var högt. Det var jättehögt. Och var är min Incredibrick? Gömmer det sig här? Nej. Är det här uppe? Ah! Kanske på toppen där. Nu har jag 5. Nu kan jag öppna den. Men jag ska väl ha till... Jag måste ha till den här Incredible-plattan också. Incredibles-plattan! Okej, okay, här. Ett fängelse. Men det här är väl en map. Eller en bana som jag kört. Oh, titta här. En guldkloss. Den tar jag också. Nu behöver jag inte så hemskt mycket mer. Jag behöver ha en till brick som finns förmodligen här uppe. Kom igen. Alltså de här husen. De här husen är för höga. De är för långt upp. Där har jag den. Och... Aj! Och så ska jag ner. Upp och ner hela tiden. Okej, jag ska lite upp. Där var den. Den var inte så långt borta. Det går ju jättefort att samla de här klossarna, vilket är jättesmidigt. Jag uppskattar det väldigt mycket. Och så ska vi flyga uppåt, inte flyga bortåt. Ska den vara här någonstans? På andra sidan kanske. Där var den. Nu har jag... Nu har jag 10. Ja, men det är lugnt. Nu har jag mer än tillräckligt. Då måste jag nästan börja med... Men vänta nu, är det 2 Incredible-plattor? Det är 2 Incredible-plattor. Vad spännande. Då måste jag ta dem. Då måste jag ta alla. Allihopa. Då börjar med den som är här borta. Den är... Inte här nere, nej. Är den här uppe? Den kan vara här uppe kanske. Där har den. Oh, vad spännande. Vad blir det här? Det här är väl första gången jag bygger någonting här uppe. 3 stycken. Då behöver jag behöver en brick till då. För att kunna bygga alltihop. För Pixar-plattorna, de behöver 5. Och så är det 3. Men ibland har det varit 2 på de här Incredible-plattorna. Det är kanske någon av plattorna som är 2. Jag vet inte. Spelar ingen roll. Jag är supertaggad och laddad på att se vad som kommer byggas nu. Vad får jag? Ge mig någonting bra. En superramp till Dash. Varför då? Incredible! Det är okej. Ja, jag vet inte riktigt vad jag ska göra med den här, men det spelar ingen roll. Jag är taggad. Jag måste prova den. Var är vi Dash? Jag byter bort med Merida och tar fram Dash. Dash där. Nu. Upp. All right. 3, 2, 1. Okej. Nej, vad häftigt. Okej. Det här var ju riktigt spännande. Nej, jag tror att det är väl en Incredibrick som jag har tagit här uppe, va? Jag tror det. All right. Ja, det var ändå coolt. Coolt var det. Då är det till nästa grej. Den är här nere. All right. Vad byggs nu då? Det var 3 på den här också. Är det någon som har varit 2? Det vet jag inte. Jag kommer inte ihåg. Det kanske är så. Eller kanske alltid varit 3. All right. Kom igen, familjen. Måste bygga snabbt. Bygga fort. Bygga upp allting. All right. Yes. Vad får vi den här gången? Varenda gång så är det någonting man inte riktigt har förväntat sig. Nej, det är TT Games logga. Okej. Okay. Den var väl jättekul. Ja, men klart att de ska få med loggan också. Jag fick åtminstone en guldkloss. Det får jag väl vara tacksam för. Är det mer pengar? Nej, inga mer pengar. Kan jag? Nej. Det är ingenting här uppe. Nej, inte det heller. Då är det. Jag måste ha en Incredibrick till. Och jag har en precis här.
Här måste det vara. Vart då? Vart gömmer du dig? Den är säkert där uppe. Som vanligt, som är allting annat. Eller så gömmer den sig. Där är ett race. Men var är den? Ja, givetvis, den är ju upp, längst upp på den här pinnen. Ah, där hade den. Så, nu är det dags att gå till den här pixelplattan. Vad gömmer sig där? Jag vet inte. Men jag är väldigt taggad, spänd och nyfiken på att se vad det kan vara. Där. All right, kom igen. Nu är det dags att bygga. Undrar om man kan få en hint av vad de kastar för bitar. Jag såg det var något, det verkar vara husdelar och det verkar vara några fönster och grejer. Jag vet inte riktigt exakt vad det här ska kunna vara. Men det kommer säkert vara sjukt bra. Gusto! Nej, det är ju Ratatouille! Eller Ratatouille. Det måste ju vara det. Är det råttan eller? Nej, Linguini! Det är Linguini! Men, nej men seriöst, då måste han... Linguini måste ju ha råttan. Åh, herregud, verkligen. Han måste ha råttan Remy i hatten. Alltså, det här var ju sjukt coolt. Gusto, restaurang. Åh, titta, det här blir busar. Jag måste kolla. Byta, ta fram. Vart har vi Linguini? Där, nej. Vart tog han vägen? Där har jag Linguini. Snälla, säg att det är... Ja, det finns en råtta i hatten. En liten Remy. Ska du ta fram Remy? Nej! Nej! Ja, nu! Ja! Så sjukt nice. Kan han fightas? Remy! Nej, Remy kan inte slås. Okej, då får Linguini fightas. Nej, men så dansar de. Oh, ja, min superultimata. Vad har han för superultimat? Jag vet inte vad det är för någonting, men det kan säkert... Okej, den där var ju jättelik en av de andra. Den var ju jättelik Buddhist också. Jag tror Buddhist. Nej, inte Buddhist. Eller? Jo, det var det, visst det. Buddhist såg också ut sådär. Nej, men vad coolt. Då har vi Linguini och råttan Remy. Vad spännande. Vad är det jag ska göra? Oh, den röda klossen. Jag missar den röda klossen. Den får jag inte glömma. Jag ska in här och göra någonting. Va? Ja, jag ska använda Remy. Äntligen så får jag faktiskt prova det här. Sjukt nice. Okej. Ge mig den röda klossen. Vad är det för någonting? Gånger 8 pengarna. Jesus, då kommer man kunna ha mycket pengar som helst. 7 av 12. Det är inte många kvar nu alltså. All right. Men det borde betyda att det är... Det borde betyda att varje sån här röd, icke hittad kloss måste ju vara en alltså en karaktär. Den där aktiverar. Så 5 styckna. Men de verkar komma i olika ordning. Eller så är det för att jag kör i fel ordning, jag vet inte. Remy och Linguini, ni får vara kvar. Det byter ut Dash mot någon som kan flyga. Och då vill jag ha... Jag tror vi tar... Vem tar vi? Ja, den här. Dehydra. Dehydra. Dehydra kör vi på. Och är det något mer som jag behöver göra här? Nej, det är inte. Jag har som låst upp det mesta. Dox har jag inte varit till, men jag ska inte till Dox. Jag ska till yttre Miniseberg. Då flyger vi dit. Som vinden! Vad spännande. Att Linguini och Remy skulle vara med, det hade jag inte kunnat tänka mig överhuvudtaget. Toy Story, det skulle man definitivt kunna ha klurat ut. Men just att de skulle ha Ratatouille. Eller Ratatouille. Här har jag en brick, säger jag.
Jag tar den direkt. För jag har inga bricks nu. Jag undrar vilken superskurk som är här, för nu... Okej, breaking news. Får precis veta det nu. Förmodligen. Hello, I'm Jane Johnson. Nej, vad är det här? And this is the Daily News. Är det någon som är och ställer till med kaos i grönsakslandet? And livestock is on the loose in the outer Munisburg district. Nej, djuren är lösa. Ja, det är ju gruvarbetare. Det är ju... vad heter han? Nu står det still. Vad heter det? Underminer heter han ju. Underminer. Underminer. Okej. Camp Hero. Det var spännande. Nej men herregud. Här håller de på att ställa till med massa trubbel. Det där tycker vi inte om. Där har jag någon som behöver min hjälp. Men först ska jag ta bort den här... Kan inte ställa massa sprängmedel här. All right, vad säger du då, sheriffen? Okej, du tycker att det är bättre att jag går och fightas istället för att han ska göra det. Han kan ju bli trött eller någonting sånt. Super Trooper. All right. Jag fixar det här. Men alltså, alla så står som och dansar. Nej, kolla, det kommer fulingarna. Ska de också börja dansa? Visa mig en danssteg, va? Kom igen. Ja, hej! Egentligen borde jag byta karaktär. Hitta någon lite rolig. Okej, nu har jag superattacken. Då kör jag den. Bara för att jag kan och framförallt för att jag vill. Yeah! Incredible! Alltså, det är bara plupp, så försvinner alla. Jag behöver... Den har fler här. Nej, Linguini, nu får du visa vad som döljer sig bakom, eller under hatten. Hej, hej på dig, hej på dig. All right. Han är en liten långsam fighter, men han är ju egentligen inte en fighter. Vänta, superattack, jag måste använda den. Han är inte en fighter, han är ju en kock. Yeah! Men han är fortfarande en helt incredible... that I need to keep these guys safe. Är det någon som är här och busar? Hörru du, gör det här. Stick det ifrån. Men nu har vi tagit bort alla. Ja, jag tänkte väl. Nej, det är ju vårt hem. Vad är det här? Hörru ni det? Så där får man inte göra. Då måste flyga dit. Jag tror att det där är ett uppdrag för... Oh, titta här. Nej. Det ser ut som att det var en Incredibrick där. Men det var det inte. De är ju i hemmet. Vilket betyder att det är dags att plocka fram Bob och Helen. Nej men kolla här. Vilken rackare. Där ska jag ta bort. Firefighter, 9. Oh, 9 av 10. Jag har bara en eld till att plocka bort. Sen så har jag klarat allting. Men, nu ska jag se här. Jag ska ha Mr. Incredible. Nej. Byt. Och sen ska jag ha Helen. Nej. Vad säger jag? Jo, jag ska visa Helen. Elastigirl. Sådär. Nu kommer mamma och pappa här. Hej! Vad håller han på med? Håller han på att ladda upp sig själv för att kasta bomber, eller? Här är Nini. Där tycker jag inte om. Det här är mitt hus. Sticka därifrån. Super, tack. Tack så mycket. Jag bara väntar på den där. Super! All right. Alltså, den blir riktigt, riktigt kraftfull när Bob gör den. Var har vi Elastigirl? Det är lugnt nu. Du kan gå tillbaka. Vad är det? Det är massa skräp här. Dra ur sig leksaker. Peng. Nej, men här, hörde du? Det fanns en krig kvar. En riktig superattack. Okej, är allt klarat? Ja! Fantastiskt. Men vadå, Bon Voyage? Han är redan fångad. Ja, det var om han skulle vara en designikon. Men du kan inte hålla på och... förstöra Ednas hus. Gud vad skärmen blev smutsig helt från ingenstans. All right, jag tror att jag måste nästan
nästan flyga dit. Men först vill jag kolla vad som finns här nere. Har han kul här? Nej. Där är en språngbräda. Vad händer om jag går på den? Boink! Ah, jag kommer på taket. Eller i poolen. I poolen, all right. Jag... Det här är guld. De där är guld. Då behöver jag ha... Vem är det som har det? Det är... Vart tog han vägen? Det här är han som har så, då, han som har så mycket magsår. Vart är magsårsmannen? Vart är han någonstans? Jag ser det inte. Jag kommer inte ihåg vad han hette. Vad hette han? Har jag... Nej, jag kanske inte har fått honom. Nej, du skämtar med mig. Jag ska se. Om jag kollar här vilka som har de här förmågorna. Det här är faktiskt riktigt, riktigt bra där. Men han var ju där. Men, och Jack, hur kan jag glömma bort att Jack har den här förmågan? Herregud. Mycket dåligt av mig, faktiskt. Att glömma bort att Jack kan ju typ allt. Men han kan inte flyga. Men därför får vi ta Apogee och flyga till nästa. Flyga till Edna. Edna, vi kommer! Jack, oh, titta här. Jack ska få göra rent hus. Vad var det som hände med de här? Jag tror man fick pengar från de här. Ja, och massor med pengar. Coolt. Hade jag aktiverat alla... Det tror jag inte. Jag tror inte jag aktiverade alla röda klossar. Eller hade jag det? Ja, de jag behöver har jag aktiverat i alla fall. Nu ska Jack göra rent hus. Vem ska han vara? Jag tror han får vara Monster Jack. Ja! Kom igen. Nu har vi en super. Och då kör vi superen direkt. Superattack. Kommer vara helt incredible. All right. Alltså han är ju så galet stark, lilla Jack. Ni vill ha mer alltså? Det är lugnt, jag har ju hur mycket som helst att ge. Jag tror jag ändrar till Eldjack. Han är lite snabbare som Eldjack. Och jag borde få en till superattack. Yes, kom igen nu. Kom igen Jack. Alltså, nu blev jag hett om öronen. All right. Nu tycker jag att du borde sy mig lite nya kläder, Edna. Thanks, partner. Yeah. Den är avklarad. Camp Hero. En av två. Var är nästa boost då? Men Camp Hero, alltså. Här har jag ju aldrig varit. Finns det något kul här? Ja, men titta. Nej. Det här funkar inte. Har jag varit och smygtag den kanske? Så kan det vara. Just det, bomb! Jag vill ha bomb voyage. Vart tog han vägen då? Där har vi han. Bomb voyage. Boop! Okej, jag får bara pengar för dem där. Va? Får ingenting roligare. En grill. Smäck. Och här har jag... En till sån. Men då borde jag bara få... Det borde bara vara pengar den då. Eller? Nej! Jack blev nedkyld. Jag skulle i och för sig kunna haft kvar Jack i sin vanliga bebispyjamas. Eftersom att han är... Där har han screenslave-grej. Men där har vi... Där borta har massa fulingar. De ska åka på en propp. De ska bort. 3 av 10. Det är inte många kvar nu. Bara 7. Vad är det här då? Det här är... Ja men det... Det här är som en... Som en sån bana. Kan man gå den här banan på något vis? Hur ser Bon Voyage? Hur ser hans... vad heter det? Special där ut. Vem ska vara här? Jack kan inte göra den här, nej. Men herregud, byt Jack, så byt tillbaka.
Och så håller vi in i. Det är Elastigirl som ska vara. Nej, vad är det här? Blev det bara en stötsmatta? Okej, okay. Ja, det var tråkigt. Då byter vi bort. Vem tar vi då? Bort därifrån. Så. Jag borde ju ha någon som flyger kanske. Jag ska ända dit bort alltså. All right. Då tar jag flyger. Jag väljer då... Vad heter den här nu? Firebreak. Men Firebreak, hade inte du... Nähä, hade inte du eldkraft? Nej, då får Jack köra. Jag behöver egentligen pengarna, men det är ganska trevligt att få pengarna om man bara får dem gratis. Upp och iväg! Mot nya äventyr. Nej, men titta här, ser jag någon som behöver hjälp. Hej på det. Oh, två till. Finns det några fler här efter vägen? Har jag missat någon kanske? Jag måste kolla. Aha! Här ser jag. Jag tyckte att jag hade det där på känn. Det kanske finns någonting här borta. Oh, firefighter borde jag få här. Jag borde få firefighter. Låsa upp den. Nej, inte han. Vart är Dr. Splishy Splashy? Splashdown heter han förresten. Dr. Splishy Splashy. Ja, äntligen! Den är klar och jag får... Får jag inte en... Jo, jag tänkte, jag borde väl få en påse. All right. Öppna påsen. Vem är det? Ja, det är ju en brandman. Det är väldigt mycket så vanliga liksom personer med i det här spelet. All right, då kör vi. Vad är det här? Det här är en verktygslåda. Ja, men det är bara pengar. Jag behöver dem. Där, ingenting. Nej. Ingenting där. Är det någonting mer man kan göra här? Där är väl polisen. Fortfarande. Här är det massa bus. Det är en väldigt stor... Där är en Incredibug. Nej, men kolla! Nej, men vad söta! Det är ju... Majskorns gubbar. Candy corn. Nej, jag vet inte. Corn guys. Corn men. Jag vet inte. Vad heter ni? Jag måste ju ha. De här måste jag ha. Jag kör en super. Ja, men det är ju... Det är majszombisar. Så sjukt galet. Okej, okay, det var coolt. Men att fortsätta slåss med majszombisar, det ska vi göra i nästa avsnitt. Tack så mycket för att du tittat. Glöm inte bort att lämna en tumme upp. Skriv gärna en kommentar. Och om du inte redan gör det, så lägg en liten prenumeration på kanalen Mustache. Glöm inte bort den lilla bjällran. Glöm heller inte bort vår Instagram. Allt som finns här nedanför. Så ses vi helt enkelt i ett nytt avsnitt. När vi ska se om det finns några andra knasiga superskurkar eller bovar som vi kan ge på nöten och sätta dit. Och det kommer ju garanterat finnas någon till Pixar-karaktär. Och någon annan helt incredible karaktär också. Det är helt övertygad om. Men vi ses i ett helt nytt avsnitt till nästa gång. Det är jag som Pattan. Hej då!